det, men... Skacklar har jag inte använt, så... Jag brukar komma så här att jag ser till att det kommer lite stretch bakifrån. Då ser de redskapet och koll på detta. Det är det jag försöker göra med lunorna här. Ja, liksom jättebra. Att han går in svett bakifrån. Precis, ser ordentligt och har allting koll. Och sen frågar jag inte hästen utan jag ger egentligen en order. Alltså att, ja, ska vi gå in på intervallet? Nu går vi in. Ja, precis. Eller nu går vi för det. Så när jag kommer hit ungefär så vänder jag på mig. Tar i vänster. Ja. Backa lite så här. Har du fått där här eller? Och så lägger jag ut min högerhand. Lite så här. Ja. Och ger han ett stöd i hästen. Så att han ska gå in. Ja. Och då har jag ju liksom att hästen, ja, som du sa, han ska framåt. Jag utnyttjar den. Och jag är här och styr in den, ja. Och då har, samtidigt har jag bromsen här. Sen har jag en häst som är van, kan man sätta på hur som helst. Men alltså det är en bra grej, för ofta så får du in frambenen och inte bakbenen. Ja. Så det är grejen, du får gärna göra det. Det kan vara svårt att göra med timmervagnar så som man gör på travet. Ja, Oskar som har jobbat i stallet, så han sa alltid att... Så får man justera det, bryt inte av den, för detta är liksom en grej. Och